Okej, då ska vi se på uppgift 527 i Alvarez där vi ska bestämma inre energi för vattenånga 4 bar och 250 grader. Och den här uppgiften så behöver vi använda våra ångtabeller. Och om vi då börjar titta på vad ångtabellen vid 4 bar eller 250 grader vid mättad ånga. Vilket spelar ingen roll. Om vi tittar här så har vi mättad ånga. Och i det här fallet så kan vi se att vid 4 bar så har vi en kokpunkt på 143 grader Celsius. I och med att ångan nu var 250 grader varm så har vi alltså en överhettad ånga. Då är det så att den här tabellen som vi har både på temperatur och för tryck, den är vid mättnadspunkten, alltså vid för mättad ånga. Antingen i den ena tabellen så är trycket fast och då är alltid temperaturen bestämd. Så att båda de här tabellerna så är det tryck och temperatur kopplade till varandra. När vi befinner oss på en högre temperatur än kokpunkten så har vi således en full gasblandning. Vi har ingen del med fukt i våran ånga här. Således så är det en överhettad ånga. Så steg ett i den här uppgiften är faktiskt att konstatera då att ja men vänta här nu, vi befinner oss alltså på det överhettade området. Och då är det så att i några sidor längre bak i tabellerna på läroboken så hittar ni en tabell med överhettad ånga. Bläddrar ni lite framåt där så kommer ni se att vi har en deltabell, en kolumn här som är på 4 bar. Vi har specifik volymitet och vår entalpi, specifik entalpi och specifik entropi i de tre olika kolumnerna. I det här fallet så hade vi uppgiften 4 bar och 250 grader. Och om jag flyttar mig lite neråt här nu så ska vi se om jag lyckas med detta. Så kan vi se att vid 250 grader och 4 bar så har vi den här avläsningsraden. Och då är det en specifik entalpi på 2964 kilojoule per kilogram och då en specifik volymitet på 0,5953 kubikmeter per kilo. Om jag plockar över de här siffrorna och använder mig av min definition på entalpin. Och definitionen på entalpin är den inre energin U trycket och volymen då. Och i det här fallet så är det nämligen så att vi använder de små bokstäverna, således är det specifik volym och specifik inre energi och specifik entalpi. För att lösa uppgiften är det inte krångligare än att vi löser ut den inre energin ur den här ekvationen. Och i det här fallet då så har vi I minus P gånger V. Och då kommer det landa ut på ett svar som då närmar sig vårat facit. Tänk nu på att trycket här ska skrivas i SI-enheter. Likaså entalpin.
gör det enkelt för er och tänk att bar här nu är gånger 10 upphöjt till 5. Volymiteten är i kubikmeter per kilo, vilket således redan är S-enheter. Och entalpin står angiven i kilojoule, så det behöver ni ta hänsyn till. Hoppas att detta hjälper er att lösa uppgiften.